tillsammans i nöd och lust. Ja, det är titeln på en unik föreställning som kommer att äga rum i Bombardier Arena i Västerås söndagen den 28 april. Det är också arbetsnamnet på ett lika unikt samarbete i vilket ungefär 600 ungdomar och runt 80-talet pedagoger från länets samtliga kulturskolor är engagerade i. Den gångna helgen var det fullt upp med repetitioner i växthuset i Västerås. Jag är utvecklingsledare för det som heter Regional kulturskola i Västmanland och faktiskt Sveriges första regionala kulturskola som alltså bygger på att kulturskolorna i länet samverkar och gör saker och ting tillsammans med elever, för lärare. Det har funnits i 4 år, men det här som vi gör nu, det här projektet, så här gigantiskt vet vi faktiskt att ingen har gjort tidigare i Sverige. Alltså där man går ihop hela länets kulturskolor och bygger upp en föreställning tillsammans.